är det sant att den finns översatt och inläst på finska? Den finns på, nu ska vi se om jag kommer ihåg, finska, den finns nog i Nederländerna, engelska, spanska och tyska också har jag för mig. Alltså, ja. Snyggt. En kväll, en platta öl och Janssons frestelse på finska i bakgrunden. Det tycker jag. Det kan vi göra i sommar. Det hade varit jättekul. Ja, ja, men liksom, vad kan man mer begära utan en sommarkväll? Hej och välkommen till Ljudboksklubben. Jag som pratar heter Peter Kalén. Vid min sida har jag författaren, kriminalteknikern och tillika min programledarkompis för dagen, Andreas Ek. Jajamän. Lite annorlunda känns det att ha dig bredvid mig så här. Men det finns en anledning till det. Ja, men precis. För att dagens gäst brukar sitta i din stol. Och annars så skulle jag vilja tacka för att vi får komma hit. Vi äter hamburgare, det var jättegott. Vi sitter i din trädgård på Värmdö. Tänkte sig att solen skiner, men det gör den nästan. Den skiner ju nästan jämnt på Värmdö, men ja, inte idag. Det är ju det. Det är som i Göteborg. När man pratar med någon i Göteborg så skiner alltid solen. När man är i Göteborg så regnar det alltid. Så kan det vara. Men jag tycker att vi tar och stoppar introt och så kör vi igång lite frågor till Peter. Dagens gäst känner vi igen som ena halvan av Ljudboksklubben och som författare till böcker i så skilda genrer som spänning, dystopi, erotik och gaming feelgood. Välkommen till Ljudboksklubben, Peter Westberg. Tack. Tror jag. Jag måste bara säga, det känns stort att jag får göra det i Ljudboksklubben. Det tänkte jag, det har inte ens jag fått gjort. Ja, det ser jag. Jag kanske bräddar dig här. Så kan det vara. Men som sagt, första frågan måste ju vara, hur känns det att sitta på de anklagade, förlåt, de utfrågades bänk? Lite märkligt faktiskt. Ja. Men kul. Alltså vi författare tycker om att prata om sig själva, så att det är bara, kör. Ja. Men nu är det en hypotetisk fråga, men skulle det känns annorlunda för säg två och ett halvt år sedan innan vi började med det här? Ja, men det hade jag definitivt gjort. Jag ska inte säga att jag hade varit nervös, men det hade varit, nu är man säkert van vid att ställa och svara på frågor, men ja, det hade känts annorlunda. Ja. Men kul att vara här! Kul att ha dig här. Ja. Vi måste väl kanske för tydlighetens skull säga att idén till intervjun kom ifrån dig. Så att inte vi sitter här och tittar oss själva i naveln allt för mycket. Det händer ju att vi gör också. Men... Du var ju alltså tjatade mig till. Nej, nästan. Låt han få sitta här och intervjua. Nej, men jag är ju så ledsen. Idén var faktiskt din. Det var en väldigt rolig idé. Ja, men jag tycker jag vill, för det var ju det jag skrev, du har ju skrivit väldigt mycket böcker. Mm. Men du sitter ju bara inte i varandra författare. Du tycker att jag inte får prata tillräckligt mycket. Nej, om det. Nej, exakt. Alltså. Jag tycker att du måste ju få prata egenskap av författare liksom. Ja, det lite tackar så. Vi för. Så, att, så det tycker jag, det måste vi ju lyfta. Ja, absolut, absolut. Så att även om vi har kört specialavsnitt på dina senaste böcker så tycker jag absolut att... Så därför ska vi försöka... Även om det inte kommer gå helt och hållet. Men vi lämnar Ljudboksklubben delen av Peter Westberg. Den utanför. Känns lite uttjatad. Ja, den får vi ju med ändå. Ja, vi börjar tröttna på den. Ja, så kan det vara. Ja. Men jag tar nästa fråga. Du tar nästa fråga. Det här kommer bli jättekonstigt ju. Fantastiskt. Nej, men så här, du debuterade ju 2019 med Europa Pandemus, dystopin, som jag har läst, inte lyssnat på, för jag kan ju inte lyssna på ljudböcker, det vet du. Men hur, vägen fram till det? Jag har inte riktigt koll på det. Vad var det som, varför blev du författare liksom? Jag satt hemma en fredagkväll och hade tråkigt. Nej, nu snodde jag Andreas. Ja, det var ju så bra. Nej, men alltså jag har ju alltid skrivit i princip. Sen jag var 7 så har jag liksom skrivit korta berättelser. Så här, härliga berättelser som Spökena på Lanzarote och allt möjligt. Jag har alltid drömt om att skriva.
Det är någon dröm som har levt kvar ända sedan, framförallt sen jag läste John Ajvide Lindqvist och sådär. Och när jag såg 28 dagar senare på bio 2001 eller 2002 så vart jag helt golvad och kände att någonting sånt skulle jag vilja skriva. Så att jag gick runt och bar på en sån där idé i typ 10 år eller någonting mer innan jag faktiskt började skriva och ville göra. Jag ville skriva en zombiehistoria, men det skulle vara jävligt originell. Det jag i slutändan skrev var ju precis som allt annat. Det var ju inte originellt någonstans, möjligen karaktärerna. Jag började skriva på den 2014 någonstans. Och så var jag ju lite förbannad. För att runt 2015 så hade jag kommit igång. Och då läste jag i lokaltidningen i Solna om en jävla polis som har skrivit en dystopi som är typ exakt det jag sitter och jobbar på. Och han hette Andreas E. Och då kände jag att nej, men då kan jag lägga ner den här skiten. Så där, så där skulle du kunna tagit stopp. Ja, så ja. Stoppklossen sitter där. Ja, förlåt. Jag kommer ihåg att jag skrev nog det i ett mejl till dig när jag hade läst Raseri, som jag fortfarande tycker är helt fantastiskt. Liksom, att ja, men drog lite den berättelsen, att det höll på att inte bli någonting. Mm. Och sen så tog jag tag i det ändå. Ja, det är bra. Det är nu har jag babblat på. Ja, ja nej, men som sagt, hur vägen fram till utgivning brukar vi prata med våra författare om. Hur var den? För jag menar, den är inte som... Den var ganska brokig. För som sagt, jag började skriva det som blev Europa Pandemus julen 2014. Jag kommer ihåg väldigt tydligt. Och sen satt jag i några månader. Och sen tröttnade jag och kände liksom att jag kom inte riktigt fram. Sen 2017 så tog jag en del av det jag hade skrivit och gjorde om till en novell. För att lokaltidningen i Solna hade utlyst en sån här novelltävling. Och jag kände någonstans att jag hade kommit fram till något litet vägskäl. Jag var lite less på saker. Jag jobbade liksom mest och fick inte så mycket gjort. Och kände att ja, men jag ska chansa att försöka komma igång med den här karriären. Så jag skrev den här novellen. Den vann och publicerades då under sommaren. Och i samband med det så utlyste Swedish Zombie, ett litet bokförlag som bara ger ut skräck. De utlyste en tävling där man då kunde vinna ett bokkontrakt, och då kände jag att det är liksom nu eller aldrig. Så att jag började liksom skriva den här på allvar. Vann naturligtvis inte tävlingen, men direkt efter bokmässan 2018 så var min första. Så hade jag skickat den till ett antal förlag. Jag trodde ju naturligtvis att Bonnier eller någon skulle vara så här, wow, dystopi, det ska vi ju. Ja. Men det var inte så intressant. Men då hade jag fått napp hos Miramir, som också ger ut fantastik, alltså fantasy, skräck och så vidare. Och de var intresserade, så att strax efter det så fick jag bokkontrakt. Och det var ju gigantiskt. På den här tiden så trodde jag att alla som var utgivna jobbade som författare. Ja, men du har, den bilden har... Den har raserat lite grann. För anekdot så kommer jag ihåg när jag träffade Micke Strömberg för första gången på bokmässan, en av mina favoritförfattare. Och han var ju så här, men han har ju skrivit jättemånga böcker. Han måste jobba som författare. Och så kommer han och berätta att nej, jag är kaffemaskinsreparatör. Jag bara, ja. Och då kanske vi ska flika in att du jobbar med ventilation. Ja, jag har också. Vilket är ungefär lika sexigt som kaffemaskinsreparatör. Snäppet mindre sexigt till och med. Till och med det, ja. Ja, faktiskt. Ja. Ja, men... Som sagt, förutom det så driver du ju faktiskt också en blogg där du recenserar dina författarkollegor sedan ett antal år. Det är väl kanske egentligen därför du och jag träffades. Ja. Ja. Men då är ju, har du då, så att säga, förutom när du har sågat Micke Ressem, fått frågan, gör det bättre själv då någon gång? Nej, faktiskt aldrig. Jag tror aldrig att jag har fått en negativ kommentar. Men sen är det väl också, ska ju faktiskt sägas, att merparten av de böcker som jag har lyssnat på har varit väldigt, väldigt bra. Det är extremt få som jag faktiskt känt att nej, men det här var, det funkar liksom inte. Så att nej, jag tror bara att jag har fått glada tillrop. Framförallt så är det ju så här att som författare vill man ju bli recenserad, och det är inte så många som blir det. Det är bokbloggarna på Instagram i princip, men... Att få en ljudbok recenserad, det är ju typ vi och några till som gör liksom. Så nej, folk blir alltid glada. Men som sagt,
en av anledningarna till att du gör det är väl också för att, alltså just för att du vill höja upp kollegor. Ja, alltså jag tycker att det är jätteroligt och det är alltså kanske inte varje vecka, men väldigt ofta så får jag frågor från men andra författare som dels som är utgivna, men folk som kämpar så som jag gjorde, som vill ha hjälp och liksom, hur tänker du på det här? Man får frågor kring hur förlagen jobbar och hur skulle du se på det här? Liksom, vad kan jag säga till om vad gäller omslag eller inläsare och allt möjligt? Jag tycker väldigt mycket om att hjälpa folk och när man vet vilket jobb det är att skriva en bok så är det klart att man vill hjälpa till att höja. Mm. Så att, och du hjälper nästan alltid till. Ja, absolut. Ja. Ja, det är faktiskt, ja. Nej, men och som sagt, det är ju kanske den största anledningen du och jag träffades just för att vi faktiskt gjorde ungefär samma saker. Ja, absolut. Så att, men jag tycker det är bra också just med den sessionerna för att det är så här, man kan ju inte ta dem allt för personligt heller liksom. Nej. Om det är någon, sen det är inget kul att bli sågad längs med fotknallarna så liksom. Men så länge det är konstruktivt så är det ju ändå bra. Men jag har ju också fått massa recensioner som ja, men man lär sig av. Man, så här, ja, ibland så får man till med tips liksom, att så här, just det, så där kan det ju vara. Liksom. Ja. Nej, jag, ja, men det där, jag tycker det är en intressant sak att jag vet att många sköra författaregon, alltså de tar verkligen illa vid sig av negativa recensioner och det är någonting som jag själv inte kan. Eller förstår jag, men jag fungerar ju inte så. Jag brukar resonera så här att man ger ju ut böcker för att man vill att folk ska läsa dem. Då vill man naturligtvis att folk ska tycka någonting om dem heller. Hade merparten av betygen på mina böcker varit 2 år så hade jag kanske tänkt att åh fan, jag är nog inte så bra på det här. Men om merparten tycker att de är bra eller bättre och någon enstaka inte gillar det, nej men fine. Ja, visst. Det är, man måste ju kunna ta kritik. Ja. Och som recensent så behöver man också, du måste våga vara ärlig. För det är ju skitlätt att bara vara positiv. Alltså jag skulle kunna sätta 5 på alla böcker och vara jättepositiv till alla böcker. Men då är jag ju inte relevant som recensent. Då är ju liksom, då devalverar man ju det lilla förtroende man har. Så att istället då våga vara det. Sen behöver du ju inte, om du inte tycker om boken, så kan du ändå lyfta upp några delar som ändå var bra. Ja, och så precis. Säger man att nej, men de här andra delarna tycker jag att den man missar i trovärdighet. Eller det där kändes inte naturligt. Eller jag blev inte så engagerad i just den där delhistorien. Eller vad det nu kan vara för någonting. Ja, bra. Ja. Ja, ska jag dra vidare här? Du får dra vidare. 2022. Gourmand. Vad ska vi prata lite om? Det är din första spänningsroman. Ja. Är det. Mottagandet kring den? Överlag väldigt, väldigt positivt. Nu när vi sitter här så har väl jag skrivit 12 böcker tror jag. Och Gourmand är nog fortfarande den som jag personligen tycker mest om. Men det var ju en ganska lång väg. Alltså det har ju inte jag kanske berättat eller någon gång över. Alltså jag började ju skriva den 2015 och la ifrån mig den för att jag själv kände att jag är inte mogen nog att skriva den här nu. Jag har inte språket, jag kan inte utveckla idén så pass, utan jag behöver skriva annat och sen ta upp den igen, och det gjorde jag ju. Precis den. Men åter till mottagandet, alltså den. Vissa tycker ju att den är helt fantastisk och inte alls särskilt äcklig, medan andra blir så här, men jag blir illamående. Men det är ju enbart, det ska ju vara, alltså, måste man ju faktiskt vara tydlig med att den är inte särskilt grov egentligen. Den är inte särskilt våldsam. Nej, utan det är just det här. Men det är just för att den handlar om en väldigt specifik sak. Och den involverar ju också ett barn. Utan att avslöja för mycket, och det är ju det som folk fast det egentligen inte är särskilt mycket beskrivet i text, utan det är väldigt mycket det vi inte får se eller höra liksom. Man har blurrat. Ja, men lite så, jag tycker att det är intressant, för att man kan ju lyssna på om en Grim Walker eller Kepler eller vad som helst som är extremt våldsamma. Och där är liksom ingen som, eller jo, Kepler är väl många som reagerar på, men de är liksom 50 gånger våldsammare än vad det här är. Så det är en sån sak som jag tycker är intressant. Att bara för att det är ett specifikt ämne så blir folk direkt där. Men som sagt, det var ju första gången som du klev in ändå och hade en bok som
som vände sig till en bredare publik. Ja, så är det. Det var för, den för, det markerar ju någon vändpunkt i författarkarriären, även om den är utgiven på ett inget av de större förlagen, och den har inte liksom, men den gick upp på topplistan på Storytel, och det var ju också första gången jag skrev någonting sånt, så att det var ju, det är ju efter det som det har hänt väldigt mycket. Det, så får man ju säga. Men måste man då, måste man vara i spänningsgenren eller i feelgood-genren för att lyckas? Tror du? Nej, man måste inte, men jag tror att man ska ha väldigt, väldigt mycket tur, eller att alltså, rätt person läser boken och lyfter den om det är en smalare genre. Alltså, det är inte många i Sverige som skriver fantasy eller skräck och faktiskt lyckas. Skräck är ju liksom, det är Mats Strandberg, John Ajvide och ett par andra som är liksom värda att nämna. Annars är det folk vars böcker, alltså de blir inte kända helt enkelt. Nej, och då måste man ju kanske ställa liksom sig själv frågan, vad är målet? Vad är målet med mitt skrivande? Är att få sitta i morgonsoffa, är det att få liksom bli omnämnd i liksom, eller är det att jag menar, du kan ju, jag menar, om vi tar skräck som ett exempel, eller fantasy, så har du ju en community som är gigantisk, som kanske är större än vad många andra community, och du kanske, det kanske är där du vill vara stor, och då är det klart att det är så att men det, som sagt, du får inte sitta i en morgonsoffa med en dystopi. Nej, det ska nog väldigt mycket till. Jag tror det är bra att man skriver olika genrer sådär, för du skriver väldigt många olika. Men framförallt så jag skulle säga att det viktigaste är att man skriver av rätt anledning, och det är därför det var därför det tog lång tid innan jag blev någon form av namn, för att jag har ju skrivit det jag verkligen har velat, sen att det har varit dystopi och fantasy. Jag menar, fantasyboken Aurora Beskyddaren är fortfarande, håller jag som en av mina bäst skrivna, men den har ju inte nått ut av förklarliga skäl. Men ja, men man måste skriva av rätt anledning. Så är det. Men nu är jag liksom fast i spänningsgenre, ska jag inte säga, men jag tycker väldigt mycket om den. Och har man idéer som man verkligen brinner för och vill skriva, men alltså jag, det korta svaret är att ska man liksom nå ut, så är det deckare eller spänning främst som det handlar om, på gott och ont. Så är det. Och då kommer ju, alltså, för, som sagt, jag som grinig gubbe, så blev man ju lite förälskad i Conny Eriksson. Blir det något mer av Conny? Lite tråkigt att säga, men i dagsläget finns ju inga planer. Jag har en ny deckarserie som från början var tänkt att vara en fortsättning, men jag har bytt karaktärer. Det behöver inte gå in så mycket mer i detaljer, men det är tråkigt för Conny. Conny är ju, alltså, det är ju en riktigt jag kan känna på mig liksom att du ska, någon gång kommer han nog in igen på något sätt, känner jag, för att han är en karaktär som jag inte riktigt vill släppa än, men vi får se. Vi kan inte släppa Gormhand riktigt för att nu har inte jag läst Slakten från Svilja. Nej, du har inte missat så mycket. Du kan stryka den. Nej, men det här, jag gillar ju inte riktigt de här cliffhangers som är. Det är ju en extrem cliffhanger i Gormhand. Det är det. Utan att avslöja för mycket så. Sen, jag har gjort det själv också, så jag sitter och det är lite hycklig varning så. Men det är ändå så här skönt, för man vill läsa mer. Men man blir ändå så här. Och nu finns ju andra boken, liksom, så nu kan man ju bara plöja den direkt. Men just det här när man släpper en bok och det är en sån jättecliffhanger, och så är det ett år till nästa, liksom. Sånt är ju jättejobbigt. Man vill ju veta. Det är jobbigt, och det är ju faktiskt ganska vanligt också. Nu hade jag någon bra exempel, jag kommer inte på det direkt nu, men det är ju ändå väldigt vanligt att man släpper cliffhanger. Så det är en sån sak som jag gjorde i Europa Pandemus, slutade ju ännu värre egentligen. Så här i efterhand så kan jag nog känna att jag borde ha gjort det annorlunda eller skrivit. Alltså jag hade kunnat sammanföra de här två och gjort en lite längre bok och fått slut på den historien egentligen. Men kan det vara att man faktiskt, så att säga, vill försäkra sig om att det blir en uppföljning? Jo, men lite så är det. Alltså, det finns ju en tanke bakom. Alltså, för menar, det är ju ändå, det är klart att oavsett vad man tycker om en bok senare, och som sagt, jag tycker också om Gormhand som bok, så ser man ju gärna att det här ska fortsätta.
Om inte precis. I all oändlighet. Jo, men alltså någon form liksom, av cliffhanger kan ju vara smart, men den kanske var lite oschysst. Och det kan jag ju också säga, att jag har ju hört från ett par förlag i efterhand som sagt att vi tyckte jättemycket om Gourmand. Mm. Men nästan som att man tillägger att vi avstod på grund av slutet. Och där blir jag nästan förbannad, för då känner jag så här, okej, du har läst det. Boken, du tycker att den är skitbra. Du hade kunnat sagt det till mig, jag hade kunnat lagt till ett kapitel, skrivit om det väldigt, väldigt enkelt. Så hade vi haft ett jättebra samarbete. Jag gillar det. Det mest inte gillar, eller inte gillar, men det är så här, man blir ju själv så här, vad fan? Ja, men att veta att det kommer dröja ett år, det är lite så när man sitter, ja, men jag tänker på när man var yngre och satt och kollade på typ X-Files eller någonting och det blir så här, precis. To be continued. Och sen är det säsongsavslutning och det dröjer ett år till nästa säsong. Ja. Och så Game of Thrones liksom. Ja. Han bara, nu tog det, okej, ett år till nästa liksom. Ja, fast när jag och frun kollar på, hade sett och plöjt igenom hela Game of Thrones och sen så hade vi bullat upp för sista avsnittet, så visade det sig att men det var ju ett sådär behind the scenes avsnitt, så vi hade redan sett slutet och inte fattat det! Så det var liksom sista och vi fattade inte att det var det, utan vi hade satt och väntat. Varför är det en green screen där? Liksom. Sitter du och skumpar på en jävla... Ja. Någon som har drömt hela serien. Så är det såhär Dallas. Vaknar upp. Ja, vi tar och hoppar över 2023 blir det väl då som första Edda-boken kom ut. Och som sagt, om Gourmand fick uppmärksamhet så var ju faktiskt Edda ett snäpp högre. Det var ju, då hade ju du och jag känt varandra ett år och som sagt, det var på en annan nivå. Det var ett nytt förlag, det var PR runt omkring, det var... Hur kändes det att släppa Edda headshot-boken? Det var ju väldigt, väldigt roligt. Framförallt så känner fortfarande att det är en originell idé på riktigt. Och jag tycker väldigt mycket om den. Jag tycker att tvåan är betydligt mycket bättre än ettan för att det är lite mer spänning. Men jag kände själv att här har jag någonting. Sen fick jag ju sitta i Nyhetsmorgon. Det var som sagt, det var en helt ny värld. Liksom. Ja. Sen har ju inte den slagit ens en tiondel så mycket som jag hade hoppats och kanske trott också av olika anledningar, men det är väl en typisk sån sak där liksom för att få en sån originell bok att slå igenom så måste du ha lite tur också. Ja men det är så, återigen det här med, jag tror att det var Jens Lapidus som berättade att Snabba Cash tog i fart när en specifik person tog upp boken och rekommenderade den. Ja. Och lite så är det. Det är timing och ibland en specifik person som behöver lyfta den för att det liksom ska ta fart. Mm. Och framförallt så som bokbranschen ser ut nu när vi är ju inte få författare om man säger så. Det släpps ju så otroligt mycket så att man ska... Förut var det nålsögat att komma in på ett förlag, men nu är det snarare nålsögat att nå ut till publik. Det är ganska få förunnat. Ja. Och då är det klart att då är det, även om konkurrensen är så mycket större i spänning och feelgood, så hamnar du ändå på, det finns åtminstone en hylla att gå och leta på. Ja. Som sagt, gaming, feelgood, om vi nu får kalla det. Den hyllan, den finns inte ens. Nej, men det är ju ganska häftigt att vara ut från att ha gått och skrivit smala genrer och bli utgiven på små förlag till, vi flög till Kroatien i maj och jag gick in på Pocket Shop och ja, men där står den liksom i hyllan, inte på topplistan, men den står på Pocket Shop på Arlanda. Det är liksom, det är en ganska häftig känsla faktiskt. Mm. Det förstår jag. Vi lämnar Edda, hon är underbar, och tidigare i år så gick du ut med nyheten att du ska skriva en spin-off i Alex Storm-universumet. Två tjocka torpedbögar. Mm-hmm. Berätta mer. kanske säger sig själv. Ja, det är klart att... Ja, nästa. Apropå originell idé. Ja, nej, men jag fick frågan från Leffe Greenwalker för det är snart ett år sedan om jag var intresserad. Och det var ju, man var ju ute efter just blandningen av humor och
råhet. Alltså det, för att den här idén eller den här boken kombinerar egentligen allt det som jag har skrivit. Det är väl bara skräcken egentligen som ligger utanför. Det känns som att den passar mig väldigt, väldigt bra. Det är bara det att jag ska försöka att inte göra för mycket buskis av det. Men så att det här är ju en helt fristående bok om torpedbögarna Bamse och Ludde. Handlingen ska jag avslöja så mycket mer om den. Ja, men de råkar i trubbel helt enkelt. Ja, det blir lite road movie skulle man kunna säga. Jag har inte hunnit så himla långt in i handlingen. Du håller på att skriva på den nu? Ja, jag är väl halvvägs in ungefär. Blir det fler? Vet man det? Det vet vi inte än. Nej. Det jag vet nu är att den kommer släppas till våren 2025. Fredrik Granberg är bokad som inläsare. Ja, det är det vi vet egentligen. Nej, vi behöver hålla oss kvar lite grann vid Alex Storm-scenen för serien. För att, som sagt, du gick från dystopi via Gourmand som ändå lästes utav väldigt många till Edda där du fick den stora uppmärksamheten. Men Alex Storm-serien är ett kliv upp. Det är ändå en större publik som du arena du kliver in på. Det är kaxigt. Gå från, nu kommer inte jag ihåg dagsfärskt, men går man in på Storytel och kollar på sitt eget namn så har jag kanske 300 följare. Och gå från det till att skriva en serie som på Storytel har 16 eller 17 000 följare, det är ett steg. Ja, det är oavsett hur boken mottas så vet man någonstans att jag kan nog ta lyssnarantalet från alla böcker jag har släppt hittills och ändå inte komma upp i det som den här kommer att spela in. Så att, det är en helt annan nivå. Helt och det är ju väldigt roligt också. Ja, så, absolut. Så att, nej men alltså, och det är klart att ditt författarskap i form av de böcker du har släppt och det, på det sättet som de är skrivna är ju den stora bidragande orsaken. Men det är klart att även den uppmärksamheten som du har fått via din blogg och via ljudboksklubben hjälper ändå till att bli ett av namnen som... Ja, absolut. Det är väl så. Allt man gör för att synas har ju mynnat ut i samarbetet egentligen. Ja. Samt att jag är en ganska trevlig kille. Ja. Det är ingen annan som vågar säga emot. Nej. Jag tror att det inte är live. Eller? Ja, men det ser vi fram emot. Ja, men det är stor. Det tycker jag också. Det är ju skitkul. Ja. Men en grej som... mer. Det känns som att en sak föder en annan liksom. För nu har du ju nog mer på gång på ordfront. Ja, det stämmer. Det här är ju nästan helt nytt får man säga. Ja. Du har släppt det själv. Så hade vi inte... Nej, det är ju ingen hemlighet. Nej. Nej, men jag ska börja samarbeta med ordfront. Och först och främst så är det ett manus som jag började skriva 2021. Jag såg ett avsnitt av Uppdrag granskning som heter Stockholms ensammaste man som handlar om en man som hittas i sin lägenhet på Söder efter att ha legat död i lite mer än 3,5 år. Och någonting hände med mig när jag såg det här avsnittet. Jag kommer ihåg väldigt, väldigt tydligt. Louise låg och sov i soffan. Det har ingenting med hennes empatiska förmåga att göra. Hon var väldigt trött och jag sitter bredvid och liksom gråter när jag ser det här. För att jag tyckte det var så otroligt sorgligt. Och jag kände någonstans att jag måste göra någonting av det här. Så återigen, jag började skriva. Jag la 2-3 månader. Sen fick jag idén till Edda och kände att nej, nu måste jag ta den här istället. Den skrevs ju för övrigt från början till en tävling så att jag hade lite tidspress. Och jag kände att jag hade fastnat lite grann med det här manuset. Och sen 2023, för då hade jag ändå gått och tänkt på den här boken. Alltså åtminstone en gång i veckan. Och liksom, jag vill göra någonting av det här, jag kan inte släppa det. Och då tog jag tag i det och gick i mål med den helt enkelt. Så att det är ju den är verklighetsbaserad, men historien i sig i övrigt, karaktärerna är ju fiktiva.
Branislav Tesanovic, som han heter i verkligheten, har ett annat namn i boken för att jag känner att jag måste byta namn om jag ska kunna ta liksom utsvävningar. Det ska vara respektabelt på något vis. Och framförallt så, efter att ha intervjuat folk som kände honom, så vet jag liksom fortfarande nästan ingenting om honom som person, för att ingen egentligen kände honom. Så det har ju varit väldigt, väldigt svårt att skriva. Mm. Vart en spik att koka soppa på. Ja, men verkligen. Och där har vi svaret till varför du gör allt för att vara den här trevliga killen, så att du inte ska... Ja, exakt. Det blir samma. Ja. Men som sagt, så länge jag har känt dig och betydligt längre där till, så har ju Ordfront varit ditt drömförlag. Mm. Varför? Det är en väldigt bra fråga. Det började ju när jag läste John Ajvide Lindqvist. Jag kommer inte ihåg om det var Hanteringen av odöda eller Låt den rätte komma in. Eller jag minns inte vilken av dem jag läste först. Men det här var ju någonstans runt 2005-2006. Jag älskade det. Jag var helt golvad av hans böcker. Fortfarande en av mina favoritförfattare. Och där någonstans så såg jag liksom den här loggan på boken. Och bara, ja men Ordfront, där vill jag bli utgiven. Och den drömmen har liksom, den har ju följt med någonstans under hela den här resan. Lite i bakhuvudet. Mm. Och jag tycker ju liksom nu också att det är ett väldigt, väldigt bra förlag. De har extremt många duktiga författare som jag både ser upp till och har blivit vän med. Liksom. Mm. Så det, ja. En liten milstolpe. Då säger vi grattis till dig. Ja, verkligen. Stort grattis. Alltså, det är inte så... Både att uttala en dröm och sen att faktiskt inte gå rakt på pudens kärna, utan att faktiskt så att säga, lite grann som du berättade om Gormand, att inse att jag är faktiskt inte skillad till att göra det här just nu, utan jag behöver lite tid. Alltså i dagens samhälle där du ska få belöning för allting på en gång, så är det är faktiskt, det är lite intressant tänkande. Mm. Men finns det något mer som vad det gäller Ordfront? Du har din ensamma man. Ja, det är ju uttalat att det kommer att bli en serie, och då tänker man att det är svårt att skriva en serie om en man som redan är död. Det blir ju naturligtvis som andra karaktärerna, så att det blir väl åtminstone två fristående uppföljare som på något sätt, inte helt klart, kommer att följa samma tema, ensamhet och utanförskap. Sen har jag även första delen i en ny deckarserie som jag ska arbeta om nu under sommar och höst, som jag förhoppningsvis får ut där också. Mm. Så att det finns en hel del på gång. Spännande. Men om vi, precis, det här blir ju bra. Ja, det blir ju. Alltså frågorna kommer i en bra ordning. Ja. Alltså, jag förstår att du är förvånad. Är det min tur nu? Ja, och att ni som inte har varit med i det här, det finns en baktanke och tanken bakom alla frågor. Det är strukturerat. Jag trodde det var ju inte. Nej. Ja. Nej, men så här, du skriver mycket, egenföretagare, och du är småbarnsfarsa. Hur hinner du med? Ja, den eviga frågan. Jag kan väl erkänna att jag inte jobbar 100%. Det går upp och ner. Vissa perioder jobbar man extremt mycket. Andra gånger är det ganska lugnt. Jag är en kvällsmänniska, så att jag skriver fortfarande nästan bara på kvällar. Mellan typ 10, 11 och 1 på natten ungefär. Sen jag blev pappa så har jag ju framförallt blivit betydligt mycket mer effektiv. Som alla andra säger, när man blir förälder så tar man den tiden man får. Och ja. Sitter inte och såsar. Nej, inte lika mycket som förut. Nej. Och jag har faktiskt för första gången typ förra veckan skrivit dagtid. Det har jag aldrig kunnat göra förut. Redigera kan jag göra när som helst. Det kan jag ta 5 minuter när jag står och lagar mat. Mm. Men nej. Skriva dagtid är någonting nytt. Så att jag tar den tiden jag har och optimerar den helt enkelt.
Det låter vuxet på något sätt. Ja. Man blir vuxen när man får barn. Nej, men jag är lite likadan, men jag kan inte skriva. Jag kunde skriva på kvällarna förut, men nu är det mer månaderna är nice. Liksom. Mm. Jag kanske går, ja, men jag förstår den också, för att det är ganska skönt att komma igång med det. Sitta med kaffet själv och det är lugnt och tyst i lägenheten eller huset. Ja. Och, ja. Jag kanske kommer dit också när jag blir lika gammal som dig. Min dotter är 16 år, det är helt sjukt. Hon är, hon är ju vaken halva nätterna, det är ju det som är, du kommer inte sitta och skriva. Det är något som stör. Ja, exakt. Taylor Swift-konsert i bakgrunden. Nu är det mera babblarna. Ja, exakt. Eller Tamlin, som det heter. Vi har ju faktiskt en sak, vi nämnde i kort i introt, erotik. Mm. Jag tycker vi behöver stanna upp lite grann där. För går man in på dig på Storytel, så är ju faktiskt de flesta böckerna, eller det är inte hela böcker, men handlar ju faktiskt om erotik. Mm. Hur hamnade vi där? Det var ju lite av ett skämt som blev allvar. Jag stod på, vad fan heter det nu, inte Comic Con, vad heter den andra? Porrycon. Eroticon. Ja, Eroticon. Ja, jag råkade. Jag trodde det var ölmässan. Nej, men, jag stod på en mässa, det här var väl 2019. Tror jag, tillsammans med Cecilia Åhman och Cecilia Fredriksson. Vi delade bord och stod och försökte kränga våra böcker. Och sen så började vi skämta om just det här med julkalendrar. För då, alltså, olika förlag, Lind & Company bland annat, brukar ju varje jul släppa liksom en berättelse, ett avsnitt om dagen. Mm. Och då började vi skämta om att fan, man borde göra någonting sånt med erotik. Och då tänkte jag att men det här är skitkul. Så att jag kontaktade ju Saga, eller deras erotik imprint Lust. Och skrev att det här är min idé. Jag tar in 12 gästförfattare. Vi skriver 2 noveller var och så släpper vi en om dagen. Och de nappade. Så att, så där satt du med, ja, med en erotikkalender. Ja, och drog in 11 eller 12 andra författare. Och ja... Sen fick vi, jag var väldigt, väldigt snabb med att säga att Janssons frestelse, den är min, den tar ni inte. Det är fortfarande en fantastisk titel. Ja, jag måste erkänna att jag faktiskt inte har lyssnat på den. Men du har inte missat så mycket, för det ska sägas att de 2 som jag skrev, de är nog med, alltså det är lite buskis. De är väldigt humoristiska, de är väldigt dåliga. Det är lite så här 70-tals dansk gladporr. Ja, men lite åt det hållet. Vad heter den andra då? Julfesten tror jag, inte alls så roligt. Okej. Inte så mycket porr. Men, ja, det är du. Ja, men alltså, är det sant att den finns översatt och inläst på finska? Den finns på, nu ska vi se om jag kommer ihåg, finska, den finns nog i Nederländerna, engelska, spanska och tyska också har jag för mig. Alltså, snyggt. En kväll, en platta öl och Janssons frestelse på finska i bakgrunden. Det tycker jag. Det kan vi göra i sommar. Det hade varit jättekul. Ja, men liksom, vad kan man mer begära utan en sommarkväll? Det är påminner, vem fan var det jag pratade? Det var inte så länge sedan. Jag pratade med en författarkollega, en kvinna vars en av hennes böcker hade blivit översatt. Och hon var så nöjd för att hon hade suttit och lyssnat på sin bok på finska och bara, men kan du finska? Ja. Nej! Men det var så stor händelse att liksom sitta och lyssna på sin egen bok på ett annat språk. Så som man inte förstod. Så det betyder ju att du inte har lyssnat på den på finska. Nej, men det men då, tycker, då, ja, vi gör det tillsammans. Ja, det blir ett avsnitt av det. På finska! Hur säger man hello fuckers på finska? Ja, det kan vi nog få hjälp av någon sån här Google Translate röst som kan sitta och säga det i bakgrunden också. Det löser vi. Våran samvetsfråga hur vidare du lyssnar på ljudböcker, tycker jag den känns smått överflödig. Däremot skulle vi väldigt gärna vilja ha dina 3 favorituppläsare, och då måste vi plocka bort Sofia och Fredde som då har läst
dina större böcker. Mm. Och det, tre stycken, det, du får inte ta fyra. Jag får inte ta fyra. Nej. Då säger jag Viktor Åkerblom, Lars Winkler och nu är ju problem för jag skulle nästan vilja säga fyra då. Nej. Ja, säg fyra. Ja, men Tova Leining, Gunillas dotter, tycker jag är väldigt, väldigt duktig. Men jag skulle också vilja slänga in rekommendationen Alexandra Dahlström som vi intervjuade tidigare i våras. Hon... som spelade huvudrollen i Fucking Åmål för en evighet sedan. Aha, hon debuterade som inläsare i våras. Med Taylor Swift-boken. Bland annat. Och, men framförallt ett nytt fräscht liv som den andra heter. Ja. Och hon är alltså helt fantastisk inläsning. Okay. Det var en mygga i mitt ansikte. Mm, nej, men så det blir fyra. Det är taget. Tre plus en bonus kan vi säga. Tre plus en fucking Åmål. Fucking bonus. När kom den ut egentligen? 97. 97. Nej, 98 kanske släpptes förresten. Ja. Ja. Mm. Det var vad vi hade på våra frågekort. Massarinerna står och väntar. Vi har nästan druckit upp kaffet. Vi får gå in och fylla på. Ja, det måste vi göra. Vi har bara druckit två koppar var. Ja. Men det känns ju lite fånigt att säga tack för att du kom. Från min sida så är det bättre. Det kan jag säga. Tack för att du kom hit. Tack för att börja den och snacket. Till Värmdö. Ja. Och kul. Ja, det här verkligen. löstes liksom. Ja. Ganska smidigt också ändå. Alla kunder på den vänster. Jag tycker vi borde byta ut programledare ganska ofta faktiskt. Ja, jag känner att ni får ju rösta och så här. Och så får ni, ska ni se kvar eller inte? Ja. Eller att vi intervjuar dig så många gånger. Varenda vecka. Men ja, ni programledare varje gång. Ja, det var ju roligt. Och jag måste ju tacka er för att jag fick vara med och sitta på den här sidan. Ja. Så. Prova på det också. Kul initiativ. Ja, exakt. Ja. Det var roligt. Så, nu dricker vi kaffe. Ja, det gör vi.